Hej allå allesammans, det här är Johan. Och välkomna till ännu ett avsnitt utav FTV Monster. Så, i förra avsnittet gjorde vi det här. Det här jättefina huset. Men, vi har ingenting i den, som ni kan se. Det är väldigt tomt. Det finns ingenting här. Vi har en jättefin utsikt utöver lite löv. Vi har ett par verktyg där. Men sen är det är i princip allt. Så vad vi ska börja med i dagens avsnitt är lite forestry faktiskt. Japp, ni hörde rätt. Det ska bli lite forestry i dagens avsnitt. Och jag ska även... Det här kommer kanske bli ett problem. Det är en raspberry bush som börjar växa ovanpå en annan raspberry bush. Och jag vill inte att de ska bli så höga. Jag menar kanske att man hade velat ha... Kanske att vi hade kunnat ha en till typ här eller någonting och låta dem växa höga. Men ifall man inte vill att de ska bli så mycket högre. Här kommer dessa för evigt att blockera. Men jag tror att vi hade kunnat använda string. Jag har en hel del string faktiskt. Jag har hittat en del spider spawners där nere. Så vi bör klara oss. Och sen håller jag på att smälta upp lite tin. Och jag vill bara visa att ifall till exempel jag skulle hälla ut ett block här. Utav tin. Ni såg att jag hade 20 ingots från början. Så kommer jag få ut ett block. Och ett block som ni säkert vet är ju 9. Så ifall jag häller ut ett block till så borde jag ha 2 ingots kvar. Hur ska jag få ut dem? Jo, det är då du använder ditt ingot cast. Så jag kan hälla ut 2 ingots. Och så börjar jag ha ut all tin ur det hela. Sådär. Så. Alltså. Vad var det jag plockade upp? Okej, whatever. Ja, så i dagens avsnitt så ska vi börja med forestry. Så ni kan se, allt det här är forestry. Och det finns lite andra saker jag skulle... Jag skulle vilja kolla in en grej snabbt först. Det är från... Det är crystal... Så jag, vad har vi, det här har vi. Dessa. Man hittar dem nere i grottorna. Ni kan se från Geostrata. Jag har varit inne på om man skulle göra en sån här. Eller en... Får se. Vad var det? Det kan inte vara någonting. Så vi kan få göra en sån här någon gång. Och se vad det gör. Men ja. Så. Det här ser intressant ut. Whatever. Det är lätt att liksom bli helt carried away. Så vi vill ha ett forestry. Right. Så forestry har ett par riktigt schyssta saker som jag gärna skulle liksom gå in på. Och det är bin. Och jag tror vi har vi har bibliocraft forestry alltså. Och bin och trän och till och med fjärilar som de har nu. Så ja, men mest bin. Och det finns en hel del bin. Så jag funderar på att vi skulle då gå in på lite trän och bin. Som ett lite så här sidoprojekt. För det blir oftast ett sidoprojekt. Så från trän kan man få lite så här olika frukter och sånt. Och det jag tror vi har extra trees och extra bees och sånt. Så vi har en massa olika bin och sånt. Som kan producera en massa olika saker för oss. Så, yes. Vad är det vi ska börja med då? Jo, vi har en hel del olika engines. Vi har även en clockwork engine, vilket är jättebra att starta med. Men jag tror att vi kör direkt på en engine ifrån Buildcraft. Och Buildcraft är ju då själva basmoddet till Forestry. Lägger liksom grunden till det hela. Och då vill jag då skulle jag gärna ha en Sterling engine. Jag tror jag gärna skulle vilja ha 2 stycken Sterling engines, som jag ska vara helt ärlig.
Det känns... Ja. Definitivt två Sterling Engines. Men alltid bra att ha. Så, lite Pistons är vad vi kommer behöva. Och Pistons borde inte vara något problem. För vi har både Redstone och sånt. Så ska vi se. Så är det, ifall jag inte minns helt fel. Så ser en Piston. Okej. Okay. Never mind. Så. yes. Så där har vi två stycken Pistons. Sen behöver vi Gears. Eller, ja. Jo, Gears heter de. Och de går också... lätt att skaffa. Du behöver två per engine, så vi gör fyra stycken wooden gears. Och wooden gears kan du sen uppgradera till stone gears. Så jag får bara hämta en till stack med cobblestone. Så. Där har vi gears och vi har även glas. Och sen, och det tror jag var allt, va? För ifall jag inte minns fel så ser en sån engine ut. På det här viset. Haha! Så, två stycken Sterling Engines. Och ja, det finns en risk att vi kommer behöva lite såna här conductive kinesis pipes. Så jag tror vi skaffat på såna. Till att börja med ändå för att bara vara på säker sida. Så kan jag bara göra dem? Ja, det kan jag. All right. Och så gör vi ett par utav sten. Och jag är rätt säker på... nej. Har vi? Ja då. Två stycken bitar. Den här limestonen. Den kan användas som vanlig sten. Se? Stone transport istället för cobblestone. Så det är rätt nice. Sen, så då har vi våra engines. Efter det... fortsätter vi i forestry. Vill vi ha två saker skulle jag nog vilja ha, tror jag. Vänta. Ja, till att börja med i alla fall två stycken saker. Vi kommer vilja ha en carpenter och en thermionic fabricator. Så vi kommer behöva sturdy casings för båda. Och då kommer vi behöva koppar och tin i en... särskild kombination. Så vi friar lite sådan. Så börjar vi få, ja då. Right. Så många bör kanske räcka. Två stycken sådana här sturdy casings alltså. Okej. Okay. Och för, nu ska vi se. Thermionic fabricator, vänta, denna behöver vi också göra sen. Men thermionic fabricator... Då behöver vi glas, sturdy casing, kista är för mig vi har här borta. Vänta, vi kan sova först. Så att vi inte får en massa otrevliga överraskningar. För vem vill ha otrevliga överraskningar egentligen? Så, trevliga överraskningar är helt okej. Men otrevliga är inte så trevliga. Därav namnet. Vad har vi kistor? Jag tror jag hade kistor här. All right, tydligen inte. Det är lugnt. Kan lätt skaffa en. Och så där. Ett par sådana. Och en sturdy casing så har vi en thermionic fabricator. Jag vill även då ha en carpenter. Så en carpenter är mer är brons och mer glas. Vilket jag av en händelse har kokat upp. Så vi gör sådär, sådär. En sån. Och så brons på sidorna. Och så har vi en carpenter. Så, förresten. Hur ser alvearies ut? Ifall du skulle vilja börja med, eller apiaries. Då behöver man en impregnated casing. Så då behöver vi seed oil. Så då skulle egentligen behövt en squeezer. Och så, vad har vi en squeezer? Där har vi squeezer. Det hade vi nog kunnat ha råd med, tror jag. Nej. Nej, vi kan, vänta, vi kan fixa det. Lätt. Så. Nej, det räcker fortfarande inte ju. Vänta, vi skaffar lite fler såna här. Och vi skaffar några fler såna här. Okidoki.
Så ett sturdy casing var det. Och så glas. Tin. Och tin. Yes, nice. Okej. Och jag bör också ta med mig lite redstone, tror jag. Så. Här inne hade jag då tänkt att ifall vi tar och flyttar, eller vi flyttar inte på den riktigt än. Vi hade kanske kunnat ha en sån där. En sån där, eller vi bör egentligen ha den där. Och den där. För att squeezen bör väl... Man bör aldrig säga så. Men jag tror i alla fall att den kan outputta. Det var länge sedan jag körde med det här. Och sen så, why not? Kan väl sätta upp... Oops. Plocka upp dem igen. Ifall vi skaffar lite sån här tubing. Så hade vi kanske kunnat sätta upp dem. Våra engines alltså. Här uppe. Och låta dem gå ner över det här. Så. Ifall dessa nu också vore utav den kalibern. Sådär. Det är då kinesis pipes. Det är de som transporterar energy. Så det här tror jag borde funka. Sätter vi bara upp spakar för dem. Och så kan vi lätt lägga in lite. Till exempel poplar. Poplar brinner bra. Som ordspråket säger. Eller så brinner poplar inte alls. Det finns kanske också som ordspråk. Funkar inte det? Hör du? Varför funkar inte du? Eller dessa har blivit så kräsna, är det inte så? De tar bara kol, väl? Aha. Har jag rätt? Har jag rätt? Klunk, klunk, klunk. Har jag rätt? Det är frågan nu. Nähä. Tja, det var ju trist. Vill du inte ha wooden kinesis här? För jag var rätt så säker på att man... Jo, man behöver wooden kinesis där. Ett ögonblick bara. All right. Så jag tror att det var... Jag tror att problemet var att de kunde inte outputta tillräckligt mycket in till den här kinesis-pipen så att den vägrade ta det. Så nu funkar de i alla fall. Vilket är utmärkt. Och detta gör att vi kan börja bygga lite forestry-saker till exempel. Okidoki. Så en av sakerna man då kan göra är ett farm. Och det är det här vi ska försöka göra. Så jag tänker ta med mig en hel del sånt här. Och tyvärr måste jag skaffa en massa redstone. Men det måste jag göra mellan avsnitten. Men ja, så jag har varit ner och försökt skaffa tin. Eller skaffa tin. Jag ska försöka skaffa... Nej! Stopp! Jag gör det där allt för ofta. Så. Ja, så jag måste skaffa redstone. Och sånt. Och det måste jag göra mellan avsnitten som sagt. Och jag har inte riktigt tid med det just nu. Så det måste bli... I ett senare avsnitt tyvärr. Så detta kommer bli lite av ett kortare avsnitt. Men vi fick ändå en hel del gjort idag. Som tur var. Vi fick väldigt mycket gjort idag. Och
I då nästa avsnitt så hoppas jag att vi ska kunna sätta igång med lite Forestry Farmer. Och det är det jag liksom reserverat den här ytan här för. Och ja, så att vi kan börja få igång lite farmverksamhet. Och få lite föda och sånt. För det är bra att ha föda, tror du eller ej. Man behöver det. Så jag tackar så hemskt mycket för att ni tittade på det här avsnittet. Och hoppas att vi ses nästa gång. Hej då!